många av fodersorterna idag är bra, men det är den där sista lilla biten när man säger att det här är ett kvalitetsfoder. Och det tycker jag att jag har hittat. Och då är man väldigt nöjd. Och det som är viktigt med ett foder, det är att hundarna äter det naturligtvis, god aptit. Det är väldigt viktigt att pälsarna är fina på dem. Det är det som visar väldigt mycket hur hundarna mår. Och naturligtvis att de är bra i magen. Och det är en detalj också som är viktig. Att hundarnas tänder ser bra ut långt upp i åldern. Och det skiljer mellan foder. Absolut, vad det är för innehåll. Jag jobbar med tänder. Då har man ju den här kunskapen att jag ser mer eller mindre tandsten. Det är ju väldigt mycket beroende på vad hunden äter.